Den 13 maj förra året så dog Malik och Han tog sitt liv, ska man tillägga. så det kom som en oförklarlig och en stor chock för alla. Därför att många minns säkert, och vi var ju så stolta där han stod med sin Oscars statuett och Det här var 2013. Och det gjorde han naturligtvis för filmen Searching for Sugar Man som belönades med en Oscar. Och det är inte många svenskar faktiskt som har fått stått och ta emot en sådan Oscar. och en sån. den här minnet av honom finns nu faktiskt för att hålla honom vid liv. Och den finns i en stipendiefond som ju är ett sätt vad jag förstår, att hantera den här sorgen, Joar, du som är hans bror. Hej, hej. Mm. För det, är ju så att det är ett sätt att se det ljusa och positiva. Ja, åtminstone för mig personligen mm. är det så. Alltså fonden är ju, har ju ett syfte också att hjälpa eh, oetablerade dokumentärfilmare. Mm. Eh, människor som då kan ha varit i samma situation som Malik. Han hade ganska knepigt med mm. finansiering av sin film. Och så finns det ju då det här, den här personliga agendan för mig mm. eh, som är att eh, det finns ett, ja, ett terapeutiskt element att få sysselsätta sig med saker som hade med Malik att göra och att få minnas honom i den här typen av konstruktiva, ljusa mm. sammanhang. Att hans namn ska förknippas med bra saker. Med bra saker. Och det, och det är viktigt också, säger alla, att man måste tala om en person. Man måste titta på fotografier, man måste minnas. För annars, då håller man ju den här personen levande. Ja, precis. Och det, här, det är ju en, en, ett sätt också ja. att, att göra det. Att mm. eh, verkligen se till att det blir gjort. Komma i kontakt. Men att förlora en bror på det sätt som, som skedde och så plötsligt. För ni var ju väldigt tajta. Ja, det, det var väldigt säga. nära, ni två. Mm. Då, ja. Jag tänker att allt måste bara stanna. Ja, alltså det, är ju, så är det ju. Det finns ju ett före och ett efter. Mm. Och jag har väldigt vaga begrepp om, om hur tillvaron var eh, före eh, detta hände. Nu är det en helt ny tillvaro där jag måste anpassa mig. Och, eh, det handlar ju väldigt mycket om att eh, utrusta sig med tålamod. Att eh, förstå att det kommer att ta lång tid. Att det det kommer ju kanske inte gå över, det vet jag. Eh, men det kommer ju anta en ny form mm. längre fram. Men... Men vem var en för dig som bror? <laughs> det finns väldigt fina bilder som jag plockade fram när ni var små faktiskt. Ja, nej, men alltså, det är ju två år emellan så Vi har ju tillbringat ohyggligt mycket tid ihop. Mm. Jag och Malik. Mm. Där... Jag måste jag förklara vem som är vem där? <laughs> ja, det är jag som är den stora med glasögonen mm. och man som är den söta. Jag var mm. alltid den söta. Mm. Det där är i Engelholm där vi är uppvuxna. Där, det finns ett, det där är ett Ufomonument. Det skedde en. Närkontakt på 40-talet! <laughs> Och så finns Det ett mål. Det är Ängelholms hemligaste turistmål. I skogen vid stranden. Men Er mm. relation var att ni var mycket tillsammans? Ser det ut ja, som? Alltså, Vi har ju umgåtts jättemycket, lekt alla lekar man kan leka ha haft oändliga fotbollsturneringar på gräsmattorna där vi bodde. Spelat alla spel man kan tänka sig. Var det var han som kre... lillebror? Kunde man se att han var en kreativ? Person som liksom hade det där sättet från början. Ja, det tycker jag från början. Han är ju otroligt påhittig och alltid haft varit väldigt duktig på. Och sen den här noggrannheten mm. han hade också. det är ju, Där var vi totalt olika. Och tålamod måste man ju ha. Tålamodet och noggrannheten. Ja, jag är fruktansvärt imponerad av att han höll på i fyra år med den där filmen och mm. inte gav sig för att det blev så där bra. Mm. Jag, har, jag skulle aldrig någonsin kunna. Göra. För... Han hade aldrig, för han hade inga pengar periodvis, han använde till och med mo mobilkamera för att filma. Ja, så var det. Han hade ju problem med finansiering av Sörsynt mm. 20-man. I perioder så avbröt han ju filminspelningen för att han inte hade några pengar. och tvingade han till den där typen mm. av lite extraordinära lösningar. Bland annat så använde han mobiltelefonen för att han inte hade råd att köpa en, äh, en 16 mm kamera äh. och sen så gjorde han animationen själv så att hon ritade på han köpte väldigt mycket sånt här vad heter det? Ungspapper. Mm, <laughs> är det är <laughs> Så satt han och ritade blyertskickningar men, men du var helt fascinerad då för du är inte likadant låter det Nej, jag är alldeles jag är mycket mycket slarvigare och har mycket sämre tålamod och tröttnar väldigt fort. Vad var det som drev honom att hålla fast vid det här när det ändå var så? Tufft? Ja, jag... Jag tror att det var faktiskt kärlek. till den här, alltså han, han pratade mycket om det där att det var viktigt att verkligen, verkligen tycka om det man håller på med. Mm. Eh, att eh, göra sin egen sak. Eh, gör det, då har man störst förutsättningar att älska det man håller på med. Och Det tycker jag eh, att märks faktiskt också i, om man tittar på filmen. att det mm. är liksom Den här extrema omsorgen om detaljer. Eh. Har ett klipp. Vi ska titta lite och se om vi kan se det som du förklarar. Mm.

Ja, Det är ju då en berättelse om en eh, artist som var väldigt stor i Sydafrika. Eh, framförallt hos eh, de, den vita communityn som var emot apartheid. Eh, han var en av de största artisterna i Sydafrika. Alla trodde att han var död. Det visade sig att Han var inte alls död, utan levde i USA. och Han hade ingen aning om eh, framgången han hade i Sydafrika. Utan han levde under ganska påvra omständigheter mm. i, i Detroit. Den här Rodriguez den... som det handlar om. Och Det märkliga är hur... Eh... Hur Malik hittar honom? Ja, det, just det var inte så märkligt Nej, faktiskt. Okay. Utan det, var, det, det hade han läst i olika tidningsartiklar. Utan, det var ju två sydafrikanska musikdetektiver, en journalist och en den här Han, Craig Bethelew, mm. som man ser bild på här. Som gjorde den här researchen och letade rätt på, på Rodriguez på slutet av 90-talet. Så att Maliks berättelse är ju om... Han berättar om deras jakt på Rodriguez. Mm. Ja, det är en, en fantastisk film och för den som inte har sett den så finns den ju att se fortfarande, det är det som är viktigt, sådana här saker finns ju kvar. Mm. Och sen kommer ju då, eh, om man tar från köksbordet och bakplåtspapper så står han så småningom där och tar emot en Oscar. Ja. Vad kände du? Nej, alltså jag det var ju en fullständig overklighetskänsla. Ja. <laughs> jag har berättat det förut, alltså att man sitter ju mitt i natten här i Sverige ja. jag satt och tittar på tv, klockan är tre och så kommer han där och så ropas hans namn upp och så kommer Ben Affleck och del kramar om honom. Mm. Och gick honom den där statyetten. Jag fick ju fortfarande en, en, en känsla av att det där inte hände på något sätt. Man kan göra så mycket med datorer. Man kan liksom datanomera fram dinosaurier. <laughs> Borde man ju kunna. Var, var detta verkligen äkta? Var känslan jag hade. Jag det. Eh, det är också häftigt tycker jag att, eh, att han gick från det här lilla, lilla köksbordet och stod på den här stora, stora scenen. Och det är lite det ni vill uppmuntra. I en fond också. Att det ska vara möjligt att göra det. Ja, den här minnesfonden då som vi nu försöker etablera som, där vi ska dela ut stipendier till filmare så är det ju lite grann. Det ska vara i Maliks anda. Mm. Eh, och då tänker vi att vi riktar oss delvis då till oetablerade filmare för det är ganska svårt att hitta finansiering när mm. man inte är etablerad. Eh, och det är ju, vi vill ju att det ska kännas, om, om han kunde så alltså, kan han så kan jag är väl det vi, vi hoppas att man ska mm. kunna känna här. Att det finns, det går faktiskt. Även om det är osannolikt, så går det faktiskt att sitta vid sitt köksbord och skapa en film som kan slå på det här sättet. Du, inledningsvis så sa vi, och jag vet att du vill inte prata om självmordet och hur döden var. Men den här sorgen som du ändå har hanterat, kan ju många känna igen sig att det tar så lång tid. Och alla hittar ju sina strategier för att, för att klara av det. Vad tror du att det har varit din strategi? Jag förstår att Det här är en del, men det finns ju olika steg i sorgen. Ja, Det är ju svårt att svara på när man delvis är mitt uppe i det. Fortfarande. Mm. Det har inte gått särskilt lång tid. Det är ju liksom 17 månader sen han dog. Men, ja, men det, Fonden har varit ett sätt alla, att få att möta honom. Att hitta mm. ytor där vi ses. Så att säga. och då har det varit en sån. Mm. För Det är ju naturligtvis någonting som tar mycket längre tid än man kan föreställa sig. Ja, jag tror inte att det kommer ju inte att försvinna det här: att jag inte har någon bro längre. Så det kommer ju, att det får jag ju leva med resten av livet. Mm. Det gäller ju då att utrusta sig med det tålamodet att man, ja, att man accepterar att det kommer att ta lång tid. En del stänger in det och så vill man liksom bara gå vidare. Men du har valt att försöka blåsa liv i honom så mycket som möjligt och möta honom. Ja, det är ju också att. Jag vill att han ska... Någonting som är otäckt när någon försvinner Det är ju det här bortbleknande som sker. Mm. Det är ju liksom helt förfärligt att om två generationer så är vi ju alla nästan alla helt bortglömda. Det finns ingen som kommer att ha några minnen av oss. Och det är ju det som sker när man försvinner, att man gradvis bleknar mm. och försvinner ur människors medvetande. Och det är det jag försöker, kanske också med den här fonden, att se till att... Upphäva det på något mm. sätt. Det kan ju låta som att jag har fullständig hybris. Men, men, men du måste ha egna rum. som du går in i. Man ser er två tillsammans här. Den här bilden tog ju för inte så länge sedan. Nej, den är från sportlovet 2014 mm. New York. Mm. Och Det är ju naturligtvis bilder som blir viktiga, men också påminnelser om att man vet aldrig vad som kommer hända i livet och det är bara att ta vara på det. Gjorde ni det? Tog vara på ögonblicket. Kan man klussa ja, ibland? Nej, men det där är det absolut inte. Det är verkligen ingen klyscha. Mm. Eh, ta den, den där resan till exempel. Det är mm. något, det är jag otroligt glad att jag kom iväg och besökt mm. honom i New York i två veckor. Eller i en vecka. Mm. Eh, det är... –Fantastisk tur att vi fick Och det, det är, är så lätt att man tänker att jag måste jobba istället. Ja, det är något jag har ja, uppmårat folk säger så här, gå och träffa dina syskon. Och mm. Gör det mer mm. än vad du har gjort tidigare. Mm, ja, eller andra människor du tycker om också. Naturligtvis. Jag har, har också eh, varit imponerad av hur du har hanterat det. Här, för det, du har varit på scen ganska kort efteråt för att också tala i hans anda. Eh, och du gjorde det bland annat där han fick postymt kristallen på en kristallengala och Du gör det utan sentimentalitet. men väldigt många andra blir djupt berörda. Vi kan titta. Inte ska ni stå upp för mig. Jag är ju bara lillebror. Eller jag är faktiskt storebror till Malik. Och jag vet att han hade blivit så glad för den här. För Malik är en väldigt glad person. Jag säger är, för jag har inte riktigt börjat med det där med imperfekten. Och Jag vet också att arbetet med den här filmen den beredde honom så otroligt mycket glädje. Och När man tittar på alla utmärkelser och alla kommentarer runt den här filmen så verkar det som att det har smittat av sig lite. Grann, den där glädjen. Och grann, Jag tycker ju att det är en otroligt bra film, det kan jag säga rent objektivt. Malik! jag är... Otroligt stolt över dig. Jag är väldigt mallig över att du är min bror. Saknaden är oändlig och det gör väldigt ont. Tack så mycket. Svårt. Ja, jag jobbar ju med direktsändningar. Jag jobbar på, på Sveriges Radio. Jag är aldrig nervös, men inför det här alltså det var, jag kände, jag trodde jag att huvudet skulle lossna. Han mm. gick upp och med där. Hjärtat slog på. Ja, det var, –Jag tror att jag slog på en hjärtinfarkt. När stod där. –Fast det kan man inte riktigt se. Nej, det är väldigt märkligt att mm. inte det syns mer. Alltså. Du, om man nu sitter där hemma och är en sån där som, Malik, var, som drivs av en idé– –och vill så gärna göra film, men inte får de där anslagen och söker och söker– hur vänder man sig till den här stiftelsen? Ja, det finns en webbsida. Eller, fond, som heter, ja, eller det är en stiftelse som har förvaltar en fond. Mm. Så det drivs i stiftelseform. Det finns en hemsida som heter malikfund.org mm. där man kan titta. Det ska vi lägga ut. Men, men, och där mm. har ni redan börjat dela ut? Ja, eller vi, kommer att, vi måste få in pengar först. Ja. Men sen så har vi sagt att det ska vara öppet för ansökningar efter nyår. Och att i... September nästa år när han, på hans födelsedag, den 14 september, då ska vi dela ut den första, mm -hmm. eh, det första stipendiet med tanken. Vi får hur mycket Men du, ni har en del namnkunniga personer i, som är med och jobbar med det här. Ja, vi har en väldigt bra styrelse. Ja. Det är Maliks producenter som har vunnit flera Oscars, Simon Chin och John Batsek. Och sen är det Stina Gaddell, som är en svensk dokumentärfilms... Gudmor och sen är Leif Pagrotsky, gamla kulturminister, mm. Kerstin Brunberg, vd på Sveriges Radio. Mark Malcom Malcolm Dixelius. Dixelius, inte minst, som är den som kommer att jobba med detta, mm. som är ordförande, som är gammalhandel. Utrikeskorrespondent, här, då, ja, han har jobbat med dig ja. här på TV4 i många ja. år också. Så att det finns ett gäng som verkligen har kunskaper om hur branschen ser ut. Men så kanske det finns en sån där som inte har fått chansen. Som dyker upp bara. Ja, det får man verkligen hoppas. Mm. Ja, det är ju bra att det är kunnigt folk som jag är i fullständigt inkompetent mm. själv när det gäller dokumentärfilm. Mm. Du, eh, tack för att du kom hit. Och jag lyssnar ofta på dig. Vi kan visa dig lite reklam för ert program också. Tack ska du ha. p Morgon mm. som är jättebra. att se lite... Vi får se till att vi inte lappar över varandra. Ja, det är ju ett oskick så ska det inte vara. Ja, det är bra.